Foto Andreas Sandström, BILDBYR och NF och TBOLL 26 mars 2018 klockan 16.55. Spelschemat för Allsvenskan har legat ute länge och lagens supportrar har redan börjat drömma om segrar och nya titlar. Inom loppet av en månad ställs Fjol och Trean Djurgården inför två derbyn och dessutom tre möten mot de regerande svenska mästarna. Jag tror Malmö tycker det är lika jobbigt att möta oss tre gånger som vi dem, säger Östjan Melkemichel. Djurgården har börjat säsongen på bästa tänkbara sätt. På fem cupmatcher har de inte släppt in ett enda baklängesmål och än har klubben inte förlorat under försäsongen. Men Djurgården kan gå en mörkare månad till mötes och lagets tuffa matchning kan avgöra guldstriden redan i maj. Detta då april bjuder på några riktiga toppmatcher. Stockholmsklubben inleder Allsvenskan mot Östersund på bortaplan och i de resterande sex omgångarna ställs 08 laget mot nykomlingarna Trelleborg, AIK, Malmö, Elfsborg, Hammarby och Malmö en andra gång. Malmö tre gånger om, men det tuffa schemat tar inte slut där. Sju dagar efter det andra mötet med Malmö möts de båda två igen för att denna gång göra upp om Svenska cupen-titeln. Men Östjan Melkemichel, tillika Djurgårdens tränare, väljer att se matchschemat ur en mer positiv synvinkel. Hur ser du på ert schema i april? Förbereder ni laget på ett specifikt sätt? Det är ingenting som vi kan styra, det gäller att gilla läget. Vi har inte diskuterat matchschemat i laget och det är heller inget vi kommer lägga vikt vid. Men du ser inte att er säsong kan vara avgjort redan i maj? Nej, så tänker vi inte. Ni möter Malmö tre gånger under 22 dagar. Känns det inte tufft? Nej, det är väl kul att möta dem tre gånger på kort tid och städa av dem tidigt. Jag tror Malmö tycker det är lika jobbigt att möta oss tre gånger som vid dem. Fredrik Ulvesta, mittfältare i Djurgården, är inne på samma spår som sin tränare. Det är de matcherna man gillar att spela. Vi har redan spelat mot två topplag, så det är inga problem att ladda upp och möta dem. Det är kanske ett lite tråkigt svar, men som fotbollsspelare tar du en match i taget. Anledning till att Djurgården ställs mot Malmö tre gånger under våren stavas Europaspel och Svenska cupen. Det allsvenska programmet offentliggjordes redan innan jul, men då både Djurgården och Malmö spelar i Europa valde man att flytta höstens allsvenska möte till våren, Allsvenskan. 2018 drar igång 1 april klockan 15, 1 APR klockan 17.30 ÖSTERSUNDDJURGORDEN 8 APR klockan 15 DJURGORDENTRELLEBORG 15 APR klockan 15 AIKDJURGORDEN 18 APR klockan 19 DJURGORDEN MALMÖFF 23 APR klockan 19 ELFSBORGDJURGORDEN 29 APR klockan 15 DJURGORDEN HMMARBY 3 maj klockan 19 Malmö FF Djurgården 6 maj klockan 15 BP Djurgården 10 maj klockan 18.15 DJURGORDEN MALMÖFF Svenska cupen 26 mars 2018 klockan 16.55.